Tjena tjena, välkommen till Pajmark. Nu är jag nere i Linnébadet i Laholm. Och nu ska vi kolla lite hur det här ser ut. Har vi hoppbordet? En liten flotte. Smit ut. Vänta, att jag hoppat innan. Nej, men jag ska filma nu när du gör det. Okej. Men glöm inte att jag inte är rädd för det. Ska jag hålla handduken till dig eller? Nu hoppar jag från fem och sen packar. Emma hoppar. Ja, det kan vi göra. Och gör det! Kommer du att nå? Jag har inte springa, det är jättebra. Det här ser god. Bra jobbat! Kallt! Jaha. Helvete kallt! Det gick jättebra. Men helvete kallt. Det var skönt att du fick handduken om dig igen. Jo, det gick ju jättebra med det hoppet. Nu ska vi ta oss hemåt igen. Det är lite ingen sol här, så att men vi återkommer någon annan gång här. Ni får ha det bra så länge. Hej på er!